En av dansbandssveriges stora profiler har gått ur tiden. Artisten Bo Busse Möllberg gick under natten till söndagen bort. Möllberg var under större delen av 90-talet en av medlemmarna i dansbandet Striplers, ett dansband som bildades redan 1959. Efter sin tid i Striplers både sjöng och spelade Möllberg gitarr i bandet Sounders. Bo Möllbergs anhöriga berättar för Expressen att beskedet om att Bo drabbats av en hjärntumör kom hösten 2014 och att den sista tiden tagit hårt på familjen. Busse Möllberg blev 68 år gammal.